det är mycket bedrifter som trunger industrimekaniker. Det är inte så många då. Så de har behov för det då. Lära och utforma metall, drejning och fräsning och vi lär oss svejs. Och så på andra året nu då så ska vi lära och bruka bordet här, skärbordet. För att det är många bedrifter som har då. Jag har nog alltid varit liksom intresserad i mekanik då och hur ting fungerar. Jag känner egentligen att det här är bara en av sakerna jag har gjort.